Mitt namn är Mia Åberg och jag är 45 år gammal och bor i norra Thailand, i Chiang Mai, tillsammans med min man och mina 3 barn. Vi har varit utsända hit av EFKs församlingar sedan 2016 och där jag har fungerat under långa perioder som regionledare för församlingarnas arbete här i Asien. Innan dess så bodde vi bodde i Linköping och Norrköping och jag arbetade som bibelskollärare på Liljeholmens folkhögskola. Men jag är 49 år, snart 50, kanske en liten livskris på gång, vi får se. Mitt i livet på ett sätt. Jag har gift Mira Kajsa, 3 barn som tonåren. Och en av dem har ett stort hästintresse och det har ju präglat vårt liv ett tag. Och framförallt de sista nästan 2 åren när vi nu bor på en hästgård. Så när jag inte jobbar så är det ju här jag lägger min tid, kan man säga. Roligt, härligt och ganska slitigt. Jag är Magnus, 61 år. Jag är gift med Maria sedan lång tid tillbaks, 1989. Och vi har 2 söner och 2 fantastiska svärdöttrar. Jag är född i Örebro, uppvuxen i Kenya. Kom till tro i Linköping som 20-åring. Där mötte jag Jesus och Maria. Alltså min fru Maria, inte Jesus mamma då. Det är viktigt att poängtera. Sen har jag jobbat i missionstjänst i 10 år i Mongoliet, 10 år i Mellanöstern, 11 år i EFK, i lite olika positioner. Och de senaste nästan 2 åren har jag jobbat på Ljus i Öster. Under arbetet med att ta fram ett förslag till ny missionsdirektor så har vi som styrelse identifierat att det kanske största behovet framåt, det är att vi tillsammans återfår ett centralt fokus på det uppdrag vi har som rörelse och som kyrka. Vi behöver fortsätta i den missionella riktningen och vi behöver tillsammans hjälpa varandra och stärka varandra i att återfå fokus på uppdraget. Parallellt med det har vi arbetat med olika kandidater och längs vägen så har det blivit tydligt för oss att vi behöver en missionsdirektor som hjälper oss att bli mer missionella, hjälper oss att sätta fokus på uppdraget. Det har gjort att vi har landat i att Linnea Åberg är den bästa kandidaten. Hon har blivit nominerad i stor grad, nästan var 3:e nominering som kom in från församlingsrörelsen nämner henne vid namn, så vi ser att hon har ett stort förtroende i rörelsen. Hon har lång erfarenhet av att vara ledare och chef inom vårt gemensamma arbete internationellt. Hon är duktig på många av de saker som vi ser att en missionsdirektor behöver kunna. Marcus, Magnus och jag delar ju längtan efter att få se människor komma till tro och lära känna Jesus i Sverige och i världen. Och se människor få komma i funktion i sin kallelse, vad de än är. Men vi har ju också olika erfarenhet som vi bär med oss utifrån det missionella uppdraget in i den här ledningen som vi tänker oss. Och det handlar ju om att Marcus, han har varit pionjärpastor eller pastor, stor erfarenhet från församlingsrörelsen i Sverige. Magnus har varit pionjärmissionär på ett par platser och fått se rörelse växa fram. Och jag har stor erfarenhet av det internationella arbetet, teologi och ledarskap. Och jag tror att vi tillsammans kompletterar varandra utifrån våra erfarenheter i ledarskap och mission på olika sätt i Sverige och i världen. Där vi tillsammans kan förhoppningsvis hålla ihop det här stora, samla visioner och drömmar och kunna leda tillsammans i en riktning med de här olika perspektiven och erfarenheterna som vi har. Vårt förslag bygger också på att det finns 2 biträdande missionsdirektorer som arbetar vid sidan om Linnea. Dels Marcus Sand som kommer fortsätta vara ansvarig för Sverige-programmet, ha kontakten med mycket församlingar. Han kan rörelsen, han känner pastorerna, han finns i församlingsmyllan i Sverige. Jag tänker jag kliver ett steg fram, eller om man ska säga, utifrån att jag har funnits med i ledarskap för Sverige-programmet. Tänk att jag bidrar med det jag har, men också ser väldigt mycket fram emot att få jobba i team. Jag tror att det funkar bäst i team. Och vill ta med mig det jag har av erfarenhet in i det. Och se fram emot att få jobba med Magnus och Linnea. Jag tror att det kan bli ett spännande samarbete. Men det kommer också vara en biträdande missionsdirektor till, nämligen Magnus Alfons. Han kommer att ha huvudansvar för internationella frågor och det internationella arbetet i EFK. Och vi ser att de här 3 kompletterar varandra på ett väldigt, väldigt fint sätt. Alla 3 delar en missionell längtan och ett missionellt driv, men gör det med lite olika betoningar. De kommer från lite olika håll.
Så varför jag har valt att stå till förfogande som biträdande missionsdirektor för EFK, det är för att jag känner att jag märker att jag har fått ett brett förtroende. Och sen tror jag att jag har utifrån mitt liv, min erfarenhet, unika bidrag in i den här rörelsen som jag älskar. Jag har valt att stå till förfogande först och främst för att jag vill tjäna i Guds rike och tjäna den rörelse som jag älskar. Det här är ju inte någonting man riktigt söker själv, utan någonting som kommer mot en eller som öppnar sig för en. Och jag längtar efter att få tjäna Gud med de gåvorna jag har. Jag har vuxit upp i den här rörelsen. Först i Helgelseförbundet och var med när nybygget bildades och sedan EFK. Och fått se hur mycket den betyder för många människor, inklusive mig själv. Och nu verkar ett förtroende öppnat sig att jag kan få vara med och bidra på ett nytt sätt med den jag är och de gåvorna jag har. Och jag ser det här som en del i att bara få följa Jesus in i, fortsätta följa Jesus in i Guds mission och in i det som han förbereder för mig och för oss i detta. När jag var 10 år fick jag min första bibel och den första versen jag strök under, det var "Se här jag, sänd mig" från Jesaja 6:8. Och det tror jag har varit ett motiv som har följt mig, egentligen kanske hela livet, att jag har stått i förfogande och dörrar har öppnats och förtroende har getts mig och jag har fått växa med det. Och det är också en anledning till att jag nu säger att jag vill att ta ett kliv fram och finnas med ännu mer i ledningen av EFK. Att, det har getts förtroende och jag är villig och ser fram emot att få gå in i det uppdraget. De vill hjälpa oss som rörelse att ta kliv framåt i det uppdrag som Jesus har gett oss. I det uppdrag som vi tillsammans beskriver i våra gemensamma dokument och i visionsformuleringar. Och de gör det genom att komplettera varandra på det sättet. Hur blir vi en missionell rörelse med så pionjärt fokus? Hur hjälper vi nästa generation att se Jesus och sändas av honom? Och internationellt, inte bara hur sänder vi fler, men hur blir vi mer pionjära tillsammans med våra samarbetspartners ute i missionen? Och hur tar vi emot fler människor i Sverige? Gud sänder människor hit, hur tar vi emot dem? Det tycker jag är väldigt viktiga frågor. Vad är evangeliet? Hur får vi ut det? Hur hjälper vi den unga generationen att se Jesus och att sändas av honom? Vi lever i en polariserad tid och vi ser de här spänningarna runt omkring i världen och även i våra egna församlingar. Och jag tror att framåt här så blir vi verkligen lyfta blicken och se vad det är som Gud gör i vårt land. Gud drar i människor, Gud kallar människor till oss. Och jag tror att vi som EFKs församlingar, vi har verkligen en utmaning här att kunna, som sagt, återigen lyfta blicken och se vad är det vi ska göra, vad är vår del i den här tiden i vårt uppdrag. Jag tror att Gud på ett särskilt sätt kallar unga människor, berör unga människor och drar dem till sig. Och här är ju frågan och den utmaningen som jag tror vi står i är hur kan vi som EFKs församlingar urskilja Guds verk i vår tid och urskilja hur vi kan stödja unga människor och motta unga människor in i våra församlingar och också bli sändande ännu tydligare av dessa. Det här med lyftblicken som nu är tema för medarbetarkonferens och torpkonferens det här läsåret. Men det var verkligen ett slags tilltal jag kände någonting Gud la på mitt hjärta för ungefär drygt ett år sedan. Om att inte bara tänka beredskap för kris, som jag också har varit med och jobbat en hel del med utifrån läget i Sverige och i världen och sådär. Men att börja tänka beredskap för växt. Jag har sett att fler börjar komma till kyrkan. Det finns ett ökat sökande bland unga, inte minst. Ökad bibelläsning med mera. Och att här måste vi som församlingar skapa beredskap för växt och lyfta blicken då och se att det finns fält som är mogna för skörd. Och att vi behöver nog steppa upp en del här och det tänker jag är viktigt och det har jag jobbat med och talat med våra pastorer. Det tror jag är en sån viktig fråga. Sen ligger verkligen frågor kring barn och unga med varmt om hjärtat. Det är också något vi jobbar mycket med i Sverigeprogrammet. Och att församlingen ska få finnas ännu mer ute i samhället och tjäna. Det här är fortsatt hjärtefrågor för mig. Jag längtar efter att folk tittar på oss som rörelse och säger oj vad de älskar varandra. Där måste Gud vara. Och jag längtar efter att vi än mer, vi gör det redan, men än mer får växa till att bli lika honom. Och att det gör oss att vi sträcker oss ut
så att fler människor får möta Jesus, se vem han är och att vi i den kärleken också betjänar samhället och är en profetisk röst i vår tid. Jag längtar att vi ska få gå i den riktningen som Gud leder och att vi ska få en del av det vi ser Gud gör ännu mer. Jag längtar att vi ska få se fler församlingar som växer, nya församlingar startas. Att vi får se en stark ungdomsrörelse på något sätt. Jag vet inte exakt hur allt det ska se ut. Men det här är saker jag längtar efter. Att vi ska få se många EFK-församlingar som verkligen gör avtryck och skillnad i samhället. Pastorer och ledare i våra församlingar som känner frimodighet och Gud ger en öppning här vi får gå in i. Jag bor i Linköping och ofta går jag förbi ett fält som heter Stångebrofältet. Där finns ett monument. Och på det står det: här utkämpades ett krig, här försvarades och räddades den rena evangeliska tron. Det här var från 1598. Bättre än att slåss för och liksom försvara den rena evangeliska tron på slagfältet eller i Facebooks kommentarsfält, så måste det vara att sprida den på missionsfältet. Det finns så många människor i Sverige och i världen som aldrig har kommit i kontakt med evangeliet. Och jag tror att Jesus har sänt oss för att, inte bara med ord utan också i handling och i andens kraft, visa vem han är. Att demonstrera och deklarera evangeliet för de här människorna. Det längtar jag efter. Efter 30 år så finns det alltid en risk att man som rörelse börjar mer och mer institutionaliseras. Och risken är att vi vänder oss inåt istället för utåt. Och här hoppas jag att vi genom den historia vi har, genom de rötter vi har som är över 130 år gamla, där mission har varit i centrum, där utåtriktad längtan har format den här rörelsen både för 130 år sedan och för 30 år sedan. Så är det där jag hoppas och längtar efter. Att vi ska återigen bli en rörelse som sänder, som döper, som får be för människor med människor. Och får genom Guds kraft och Jesu kärlek beröras utav Guds heliga ande. Jag tror att vi som rörelse behöver förnyas. Utmaningen är att inte bli sentimentala och se tillbaka och tänka att det var bättre förr, utan att se framåt. Vi har mycket att lära av vår historia. Vi har mycket att inspireras av. Men framförallt behöver vi bli flexibla, lättrörliga, mer pionjära, mer risktagande. Linnea och Marcus finns i organisationen idag. Det betyder att startsträckan för dem blir kort. Magnus har funnits i EFKs organisation fram tills ganska nyligen och har funnits i EFK-miljön under lång tid. Det är såklart jättepositivt att de känner sammanhanget. Det blir en kort startsträcka och de har många befintliga relationer som de kan bygga vidare på. Så det är en jätteförmån att få leda Sverigeprogrammet. En otroligt god skola. Jag har lärt mig jättemycket om ledarskap och chefskap, om barn- och ungdomsfrågor, pionjärer, församlingsutveckling, kris- och konflikthantering. Och i det här tror jag finns jättemycket som jag har med mig och som kan faktiskt få komma till nytta. Sen har jag också fått en väldigt god inblick i EFK-familjen. Vi ser ibland med våra folkhögskolor, vi driver en familjehemsorganisation och ger för livet. Det finns också någonting jag tror jag har med mig därav, att jag kan rörelsen och känner också väldigt många av våra pastorer, en hel del av våra ordförande och har mycket de här relationerna. Plus ett gott nätverk i Sverige. Och allt det där vill jag gärna få vara med och bidra med och kunna använda. Vad jag tror att jag kan bidra med till EFK är dels en passion för Guds mission, en kärlek till rörelsen där jag har vuxit upp och fått med mig otroligt mycket och vill ge tillbaka till den rörelsen. Jag tror också att efter många år utomlands och att leda i en internationell och ganska komplex miljö många gånger, så tror jag att jag också har någonting att bidra med i mitt ledarskap och i den strategiska förmåga som jag tror att jag har. Jag hoppas att jag också kan få bidra med nätverk och relationer och tillsammans med andra bygga vidare på det EFK vi har. Alltså jag och Maria var med och startade en dynamisk rörelse av missionella församlingar i Mongoliet på 90-talet. Det började med 14 tonårstjejer. Nu är det flera tusen och de sänder och startar nytt. Sen har vi en erfarenhet från Mellanöstern där vi också jobbade i 10 år men döpte en enda person. Jag tror att de två erfarenheterna, väldigt olika erfarenheter, och vad det gjorde med oss, det är någonting som blir ett bra bidrag till både rörelsen och till organisationen.
Sen nomineringsperioden stängde i slutet av augusti så har vi mötts i rekryteringsgruppen varje vecka. Vi har samtalat om namnen som vi har fått in som har varit nominerade. Vi har bett tillsammans och vi har funderat på vad är det vi ser, vilka behov ser vi? Vad är det vi får till oss från organisationen och församlingsrörelsen och närstående organisationer som är de stora behoven framåt. Så det har varit 2 spår parallellt. Dels har vi försökt klargöra vilka ser vi som de viktigaste behoven framåt. Och dels har vi arbetat med namn som vi tror har den kompetens som krävs, som har förtroendet som krävs. Och längs vägen så har de här 2 smält samman. Vi har sett att vi behöver ledare som har ett missionellt driv, som vill röra oss framåt, sätta uppdraget i centrum. Och parallellt med det så har arbetet med kandidaterna, de har blivit färre och färre. Och till slut så har det varit de här som återstår och då ser vi att det här blir ett riktigt bra förslag. Linnea som missionsdirektor, Magnus och Marcus som biträdande vid sidan om henne. Det här var ju kanske inte en fråga som jag väntade på, inte alls. Men när jag fick höra att jag var nominerad så naturligtvis så intensifierades samtalen med Jesus om vad är det här för någonting. Han ständigt förbereder, inte bara mig utan oss alla, inför det som på något sätt väntar. Och han leder in i detta och det är någonting som jag upplever i våra samtal, eller i mina böner, att ja, men Gud förbereder. Det är Gud som liksom, vi får förtrösta på. EFK är inte någon eller några människors verk, utan det är Guds verk och det är Guds redskap. Och det har varit min bön att oavsett vem som blir MD vid kongressen 2026 så handlar det om att Jesus var i centrum, att det är Jesus som leder den här rörelsen först och främst. En tanke som jag har burit med mig väldigt mycket under den här processen är att vi som rörelse behöver verkligen be. Be för våra församlingar, be för vårt ledarskap, be för vårt samhälle, be för vår värld. Och jag tror att det är en nyckel att vi ständigt håller samtalet med Herren vid liv, intensivt men fridfullt, för att se vart Gud leder EFK i den här tiden. Ja, men alltså sen jag fick frågan så har ju samtalet, det börjar väl med hjälp. Vad håller du på med? Alltså samtalet med Gud då. Jag tycker att samtalet med Gud har präglats av frid, av glädje, av en fortsatt bön om hjälp. Ja, men när jag har bett och pratat med Herren så har det har funnits en tillförsikt och ett lugn inför det och en glädje. Men jag har också ställt frågor om vad innebär det här? Hur kommer det påverka mig och familjen? Har jag det som krävs? Och det här är viktigt på något sätt, både känna att Herren själv bekräftar, men också sen om det går så att EFK-rörelsen bekräftar det här.